nivå och så vidare. Godkänt blev det. Matchen är igång. Hammarby i vita tröjor. Vill inte göra några stora grejer. Men farlig hörnvariant av Hammarby. Här har han bollen, Karlsson, och bjuder på en bra boll till Djukanovic. 2-1. Skjuter själv och ett bra skott av Viktor Djukanovic. Som är ett bra offensivt hot för Hammarby. Allt glider på bakre. Det är inte över än. Boxar den där bollen från Anders till ny hörna. Kommer Joakim Persson! Dovin klarar returen, Björnason! Och pinas bort på mållinjen. Oj, bra boll. Av Kurtulus skär till Besara och Erabi! Hörde jag ett vamos från Erabi. Jag ser också att Besara springer rakt fram till Kurtulus och säger vilken passning. Följ kring Persson med passningen. Alsanati med löpningen. Och med inspelet. Och Joakim Persson har avslutat. Gå vid med räddningen. Matthews i mål! Andra halvlek. Välkomna till oss. Det är på Discovery rakt på förstås. En Majed. Hammar avlossar. Ja, bra spelat. Ja, det är bra gjort. Chansen kommer för Kurtulus. Hammarby och för Kralj. Erabi! Bra spelat igen. Besara hinner upp den här bollen och här kommer Hammar. Det är 2-1. Hammarby tar ledningen. Hammarby leder igen. Oj, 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 friläge. Nej då, Erabi får chansen att helt punktera den här matchen. Då gör ju Tonander. Och här kan det komma skottläge. Och det gör det också. Och då vintar hand om den. Vidgren på returen. Bra spelat. Hajer. Oh, det blir tur på den. Karlsson tar bort. Så rolig räddning. Sirius biter sig kvar. Och det är över. Det är slut. Hammarby vinner. Den viktiga matchen mellan Marti Cifuentes Hammarby och